Hallå! Hej! Välkommen! Tackar. Vad spännande det här ska bli. Ja, det ska bli så kul. Jag heter Yukiko Juke. Jag är kulturjournalist och översättare av japansk litteratur. Och mitt intresse för Japan är egentligen ganska naturligt eftersom jag har en mamma som är japanska och en pappa som är svensk. Och när man lever mellan två kulturer, då intresserar man sig för båda. Eftersom min mamma är Nordens första teceremonimästare så har jag intresserat mig särskilt mycket för japansk traditionell kultur och då kanske i synnerhet tekulturen. Är det ett magasin för på museum? Nej, inte här har jag inte varit. Nej. Det är ju fantastiskt. Det här är ju sådana hemliga rum med så mycket dyrbarheter och så mycket vackra saker. Ja, jo, men det är speciellt. Det är ju inte ens all personal som får komma in i magasinet. Här inne, där kan vi hitta. Oj, nej men titta! Vad har du själv tänkt när det gäller det här valet? Ja, men för mig så tror jag att teskålar, det är så mycket av den japanska kulturen och just terummet betyder så mycket för det japanska konsthantverket. Så då tänkte jag att jag skulle vilja ta fram ett teföremål och då är ju teskålen det självklara att välja. Jag känner liksom att jag får hålla tillbaka där man vill lyfta men den precis. och titta Ja, på det. visst. Om man tittar på ett traditionellt västerländskt vis på den här skålen så skulle man ju säga men den är ju asymmetrisk. Och sen är den knögglig ovanpå och glasyren har runnit lite hur som haver. Den är ju inte perfekt. Och just det där, det imperfekta och känslan av att det inte... Hur ska jag säga, det finns en obeständighet och en imperfektion i föremålet är ju någonting som japaner hyllar faktiskt. Som en del av sin bild av vad skönhet är för någonting. Och det här hör ju ihop med zen-buddhismen också, väldigt mycket. Det är så roligt med just rakuskålarna för de hör ju så intimt samman med teceremonin. Ja, verkligen. Och hela bakgrundshistorien när... Kan du säga någonting om det? Hur kom i slutet av in i bilden. I slutet av 1500-talet så står en koreansk takläggare och takkeramikbrännare som heter Chojiro på borggården till en stor borg som ska uppföras. Och det ska uppföras till den dåtidens store militära härskare. Och när Bästeman står där så rider den man som har reformerat teceremonin, Senno Rikyu, förbi och han ser takteglet och han ser det där i solljuset och tänker att det är så vackert. Kan den här mannen inte tillverka honom en teskål? För Senno Rikyu, han tycker att teceremonin som har funnits ett tag i Japan under några hundra år har utvecklats i en riktning som inte är rolig. Det har blivit en sorts skrytuppvisningar och han vill tillbaka till en ceremoni där man njuter av föremål, av det goda teet, av varandra. Men han vill mot ett mer asketiskt ideal. Och då ser han det här takteglet och så tänker han, tänk om man kunde göra det till en skål. Och så ber han Chojiro att göra en skål åt sig. Så det kan man se skräddarsytt för terummet i princip. Ja, i högsta grad. Och det som är intressant för det japanska konsthantverkets historia, det är ju att Chojiro är den första hantverkare som blir så pass upplyft att han får ett namn. Ja, just det. Han får ett eget konstnärsnamn. Konstnärsnamn. Och det är ju den första faktiskt som får det. Och han blir så uppskattad att han så småningom också får ett mästarnamnet Raku efter det palats som han då har tillverkat tegel till som heter Jurakudai. Och Raku betyder ju glädje och skönhet också kan det betyda. Så att det är ett väldigt mångdimensionellt namn han får. Vad ser du själv i den här skålen? Vad är det som tilltalar dig särskilt?
Jag ser ju en oerhört vacker keramik. Det är just det här svarta glasyren är ju typisk för rakukeramiken. Det finns en röd variant också. Det är ju de 2 klassiska färgerna. Och just den här svarta glasyren, den tidiga glasyren, har ju blivit svart därför att man har använt sten som har krossats ifrån Kamofloden som flyter genom Kyoto. Är det därför? Ja, Innehåller mineraler eller så som gör att den blir precis. Jag tror att det är någon sorts blyhaltigt sediment som gör liksom att det blir så Sen är här. det mycket porig, det kan man ju säga. Alltså det är som att det är små, det är nästan som en hud på något sätt. Man ser de här olika, eller som en lava eller liknande. Det finns så små hål i den. Liksom. Och det ser man ju tydligt på den här skålen där glasyren liksom inte har förmått täcka alla porerna. Det här har ju att göra med bränningstekniken. Man bränner ju raku i en ganska för keramik låg temperatur. Och det gör ju att keramiken blir porös. Ja, just det. Så att det är inte världens mest hållbara keramik, men utseendemässigt så blir det ju oerhört vackert. Det får en väldig struktur eller en yta som är, som du sa, lite lätt sådär porig. Ja. Och den är ju inte drejad, utan den är ju klassiskt framställd genom att tumma. Och det är ju det som är så underbart. Också speciellt med den här skålen tycker jag, där man faktiskt ser hur tummen har arbetat. Den är lite inbuktande och utbuktande här och var. Och man känner att det har stått en människa och tillverkat den. Och det här ska ju enligt arkivuppgifter vara en äkta raku-person bakom. Tanaka Sonju, sent 16, tidigt 1700-tal. Men det vet vi ju inte säkert. Och oberoende av om det är han eller inte som har gjort det, så tycker jag att just skönheten i den här skålen ligger i att det är så på något vis så nära mellan oss som står här och betraktar den här skålen och den person som en gång har tillverkat den. Jag tänkte, vill du ha en kopp te? Ja, men det är klart att jag vill ha en kopp Ja, men te. då går jag och gör den. Jag vispar till den. Ja, men vad härligt. Tack. Men vilket gott te. Det har ju verkligen det här friska, nästan lite växtartade som teet ju har. Ja, verkligen. Minns du din första teceremoni och hur var den? Jag minns en släktfest och en teceremoni där mina släktingar sitter i ett rum och dricker te. Det är en informell teceremoni, så att det är ju inte, det kan ju vara väldigt formellt och lite strikt, och för ett barn skulle det vara outhärdligt. Men jag var ganska liten och jag sitter i det här rummet med mina mostrar, och det är bara en sån känsla av, du vet, vi gör någonting tillsammans. Och det är väldigt tyst och det är väldigt stilla. Tiden passerar på ett alldeles speciellt sätt. Det finns ju ett teuttryck för det där. Ichigo ichie, som betyder det här ögonblicket en gång i livet. Och det var verkligen, det låter ju jätteunderligt att man kan känna det som barn, men jag gjorde faktiskt det. Att det kändes som, just nu så är vi här allesammans tillsammans, och alla eventuella misshälligheter eller meningsskiljaktigheter, de är i en annan dimension. Nu sitter vi här allesammans tillsammans, vi är släkt, vi tycker om varann, vi dricker vår kopp te, och livet är ganska underbart. Och det där minns jag så tydligt. Det är bara så där, du vet, man kan ha känslominnen. Ja. Och för mig är det ett väldigt starkt känslominne. Och i Japan så var ju under medeltiden, det var ju ett sånt otroligt hierarkiskt samhälle där samurajer kunde pröva sina svärd på bondebefolkningen och inte behöva stå till svars för det på något vis. Det var ju oerhört strikt. Men i terummet så upphörde alla klasskillnader. Där kunde den enkle bonden sitta huvudgäst och samurajen, den högt uppsatte, sitta som sista gäst. Och alltså vara, vad ska vi säga, den som fick allting sist. Och det är också, Senno Rikyu, den store temästaren, han ville ju att alla skulle vara lika inför teet. Och därför med flit, när han ritar sina tehus, så gör han ingången väldigt, väldigt liten. Och det här gör att det är ju liksom lite svårt att krångla sig igenom ingången. Och det gör ju då att en person med svärd kommer inte igenom. Så det är det enda ställe förutom kejsarpalatset och templen där man
lämnar sina svärd om man är samuraj. Men så mycket i den japanska kulturen, både vad det gäller skönhetsideal men också sätt att uppfatta världen på, kommer ju just ifrån teceremonins sätt att titta på föremål. Men om man vill ändå prova på, både titta på tehus och vara med om en teceremoni, så kan man gå till Etnografiska museet, för där finns ju ett japanskt tehus faktiskt. Ja, som är byggt av en av de förnämliga japanska tehusarkitekter just nu. Så det ska man verkligen göra, tycker jag. Ja, men tack så hjärtligt, Yukiko, för att du ville komma och vara med. Det var jättespännande, tycker jag, att prata om det här med dig. Ja, men tack för att jag fick komma. Det var jätteroligt att få vara här.